Tjena. Tjena. Vad jaur. Ja, oh, hälsa. Hon är fan söt. Det är ju han talar om här. Jaha. Ja, nej, men vad fan, hon är ju inte. Nu är jag så jävla bra på att tänka på det. Alltså, du är ju jättebra. Det svåra är egentligen inte att skapa den här korta explosionen på arenan. Det svåra är att hålla dig kvar. Alla har ju såna här dåliga dagar. Man vaknar upp och livet är bara hemskt. Man känner att alla hatar en, ingen älskar en och man bara mår allmänt dåligt. När man är känd, då finns det en lösning för det. Man åker till Gallerian i Stockholm, som är den centralaste delen där alla ungdomar hänger. Och sen går du igenom. Efter att ha gått igenom, då mår du inte dåligt längre. Den fungerar klockrent. Jag heter Joakim Köhler. Jag är 25 år. Röker pipa ibland. Dricker kaffe. Jobbar. Försöker leva ett liv som offentlig person. Och är på barturné för tillfället. Ja. Blir bombad, lever ett helt jävla nytt liv helt enkelt. Och en, nej fan heller, jag tar en sån här, jag vill ha en wiener pekan. Wiener pekan kör du? Ja, och sen en kaffe till. Jag gick in i inställningen. Jag har ju aldrig tittat på Paradise Hotel i hela mitt liv. Jag har aldrig sett, de första avsnitten jag såg av Paradise Hotel, det var dagen innan jag flög till Mexiko. Då såg jag på de tre första avsnitten av förra säsongen. Och då låg jag där efteråt och tänkte, vad fan har jag gett mig in på? För jag hade alltid inställt, men alla hörde rykten om Paradise Hotel. Men jag kände att, men det var för att jag inte visste vad det var. Då kände jag att, men det spelar ingen roll, det är alltid vad man gör det till. Så även om alla andra varit idioter betyder inte att jag kommer vara en idiot. Men efter jag hade såg de här tre första avsnitten, då tänkte jag, helvete, det spelar ingen roll hur jag kommer vara. Jag kommer ju bli söt som en idiot i alla fall. Och jag hade lite smått rätt i det också, för om man kollar på mig i början, då vinklar de ju bara mina galna sidor. Och då jävlar så är det fan inte smart ut alltså. Så när de väljer personer i Paradise Hotel så väljer de har ju en historia eller de har ju en plan. Och alla har ju sin roll. Så om du kollar på alla som har varit med i Paradise Hotel i år så är det alla har ju en roll. Ingen är ju den andra lik. Alla har starka personligheter, alla har starka karaktärer, men alla är helt olika varandra. Alltså, folk säger alltid olika. Folk säger att de vinklar, de visar sidor som man inte har. Man var inte alls så, eller man var så. De visar exakt vad man är. Men däremot så, som jag berättade tidigare, så har alla en karaktär i huset. Som de har valt innan. Efter alla intervjuer och sånt där, när de lär känna vem du är. Det innebär att alla ens karaktärer man har, som är sig själv, förstärker dem. Så med andra ord, alltså, om du har rollen som den elaka bitchen, då vet de att du är den genom att de har lärt känna dig innan. Och du är en elak bitch. Du kanske inte är en sån elak bitch som de visar, men du är fortfarande en elak bitch. Så det de gör, de visar mer utav den sidan i tv. Man blir medveten om kameran och man blir därigenom också medveten om sig själv. Och med den medvetenheten så förstärker man också vissa drag och försöker medvetet att tona ner andra. Och det i sig skapar en lite förvriden bild. Men ifall det då är detsamma som att man spelar en roll, jag är inte helt säker på att det är så enkelt. Stan så är det, kan räkna med att jag får stanna och ta minst 50 foton. Så med andra ord så går jag inte ut om inte jag typ har gjort mig i ordning. Så det är jättekul, men det är skitjobbigt. Men jag går inte ut på en klubb om inte jag får ett bord eller något liknande där jag har en lugn plats. Och det låter jättesjälviskt att säga, men
eller att man tror att man är någonting, men det har egentligen bara att göra med att när man är på dansgolvet eller när man är på en offentlig plats där det är mycket människor, då är det kaos. Alltså, alla vill ha någonting med en att göra. Tjejer vill bara ligga med en. Tjejer, jag blir våldtagen i min mun så många gånger att jag inte ens kan räkna på mina händer utav tjejer som bara kommer fram och kysser den. Det är så sjukt. Bara den här nya grejen med att man har typ så här Instagram eller Twitter och sådana här grejer där man får ganska mycket följare. Bara de grejerna gör mycket. Även om man blir okänd så har man ett CV på att man har så här många människor som följer den. Som gillar den. Som gör att du kan hålla dig borta från rampljuset bra länge men fortfarande ta tillbaka det. Bara för att du har kraft bakom. Du har folket med dig om man säger så. Och du har det på svart och vitt. Delvis så måste gammal media berätta kanske mer och mycket snabbare. Därför att i sociala medier så sker ju diskussionen redan under och direkt efter. Då kan man inte komma nästa dag och tycka till. Så där har det absolut förändrats. Men det har ju också förändrats så att man kanske inte måste berätta allting i tidningen längre. Utan nu rapporterar man kanske via en sajt som är kopplad till sociala mediediskussionerna och sen så blir artiklar, traditionella artiklar, det blir mer en slags antingen krönika eller sammanfattning istället. Det hela är egentligen en väldigt cynisk ekonomi. Därför att här spelar verkligen massmedieekonomin in. Man behöver sälja annonspublik. För att kunna göra det så behöver man samtidigt ha draghjälp av de klassiska gammelmedia. Det vill säga kvällspressen fyller en jätteviktig funktion här att förstärka att eller dels tala om vad som kommer hända i det här programmet, dels kommentera under det, dels rikta fokus på det här. Paradise Hotel räddade Joakim Köhler från militären, skrev Expressen. Vilket jävla skitsnack alltså. Vad fan, är de dumma i huvudet eller? Nej, jag älskar det militära. Det är fan det bästa jag har gjort. Alltså, jag var en helt annan människa innan. Nej, det här är taxigrönt. Oj, fortfarande taxigrönt. Om de hade kontakt med mig hade jag sagt... Jag hade inte sagt någonting. För att om jag hade sagt någonting, då hade de tagit det och vänt det på deras fördel. Och sen hade det låtit som att jag... Typ, jag vet inte, Joakim Köhler funderar på att spränga militären i luften. Fan vet jag om de hade tolkat det som. Det är vad de säger när man ringer. Vi tolkade det så. Jag tror inte man kan föreställa sig innan man har varit med om det vilket genomslag som media faktiskt har när man medverkar i den här typen av program. Och där tycker jag att både arrangörerna och media som bevakar har ett ganska stort etiskt ansvar faktiskt. Det bygger ju egentligen på att man vill att dokusåpakändisar ska bli kända, omtalade och omhuldade och totalt sågade. Och det går ju inte att skapa utan att hänga ut dem lite grann. Deltagarna i det här maskineriet, eller i de här programmen, ganska mycket fungerar som råvaror i ett kärnkraftverk. Man kommer in, man exploateras och man utvinner strålglansen ur de här personerna. Och när säsongen är över, säsongen är slut, programmet är över, så finns det en liten efterstrålningseffekt kvar som är ganska kortvarig i de flesta fall. Och när den sedan dör så är också strålglansen passerad därför att maskineriet har redan plockat in nya råvaror som får den här half-lifen. Problemet med att vara seriekändis, eller vad fan man ska kalla det, är att du har ett bäst före-datum. Så det kommer ju dö ut, men under tiden som man är med där, då är man ingen B-kändis. Då är man ganska stor, skulle jag säga. Jag tror att det är lättare att bli känd ett tag. Det är det här Andy Warhols famous 15 minutes, eller 15 minutes of fame som var hans uttryck, att det är ju här nu. Och det svåra är att stanna kvar. För 20 år sedan, om du blev känd, då kunde du fortsätta vara där, även om det inte hände speciellt mycket. Idag är det riktigt tufft att stanna kvar i rampljuset, så på ett sätt har det blivit svårare. Jag vill göra en skillnad.
Jag känner inte att jag gör en skillnad. Jag tror jag är skadad från militären. Men... alltså, jag blir tokig på såna här jävla kändisar ibland. För de tror ju att de är störst, bäst och vackrast i världen. Men vad fan har de gjort? Alltså, jag tycker många inte förtjänar den uppmärksamhet man får. Jag ville ifrån militären. Jag sökte, men jag ville bli projektledare. Och jag sökte bara arbeten som projektledare. Så jag hade varit ute på ett uppdrag med militären. Och så när jag kom hem från en uppgift så ringde min telefon om att de ville att jag skulle komma på intervju. Och då ringde de från ett företag som heter Mastiff. Och jag tänkte, åh fan vad nice, nu ska jag på arbetsintervju. Så jag drog på mig kostym, slips, vit skjorta, klädde upp mig som om jag skulle på en arbetsintervju. Och jag trodde hela tiden att det var en arbetsintervju för projektledare. Fram tills jag kom dit. När jag kom dit så insåg jag jävligt snabbt att det inte var för projektledare, utan jag hade ingen aning. Men då fick jag förklarat utav de andra som var där på intervju att det här var för Paradise Hotel. Då garvade jag. Mina vänner fick ju aldrig veta att jag var med i Paradise Hotel förrän jag var 11 där. Det var ju hemligt, så man fick inte berätta för någon. Men däremot, mina föräldrar fick jag berätta för. Och när jag berättade det för min pappa, så då citerade jag exakt vad han sa. Jag sa så här, ja, pappa, bara så du vet så ska jag vara med i Paradise Hotel. Då sa han, nej det ska du inte. Min mamma fick inte reda på någonting förrän typ 3 dagar innan Paradise Hotel började sändas. Så jag berättade inte för någon egentligen. Du behöver inte kunna någonting, du behöver inte göra någonting, du behöver dricka massa sprit. Du får ligga en massa, du får hänga på ett hotell och folk kommer se dig och eventuellt också liksom vilja ligga med dig. Ja, om man då liksom har ett ganska så inrutat liv som är ganska tråkigt. Ja, möjligheten finns där. Varför inte liksom? Alltså jag har aldrig träffat så dumma människor i hela mitt liv. Alltså det är ju inga smarta människor som är med. Nu dumförklarar jag mig själv ganska ordentligt, men jag är en spontan människa, därför är jag med. Men vissa som var där, de var ju med för att de verkligen ville vara med i Paradise Hotel. Men alltså, om du tänker efter, vilken smart människa är med i ett program som Paradise Hotel? Det är ganska dumt, skulle jag säga. Alltså dörrarna som öppnas, man försöker utnyttja dem så långt som möjligt. Men jag har inget hopp på att bli någonting. Vi säger att om allting bara skulle läggas åt sidan så skulle inte det skada mig ett dugg. Men jag tror att vissa människor som var med kommer må jävligt dåligt ifall de inte blir någonting av det här. Jag är med i huset och jag kan göra vad fan som helst i det här jävla spelet. Men jag sviker inte min moral eller värdighet. Men oavsett det så går jag hur långt som helst. Men hur långt kan man gå om man inte ska svika sin moral och värdighet? Det är ju så här. Men du såg ju också hur det gick. I'm